det är ju inget sommarlov utan er, kära tittare. Ja, de senaste åren har det varit tomt här under inspelningen av sommarlov. Men i sommar tar de äntligen in publik igen efter 2 år av corona. Och en av programledarna har en hälsning till er. Hej, Alex här! Jag ville bara säga att jag längtar redan så mycket till sommarlov nu i sommar. Där kommer det vara jag, Malin är tillbaks, Ida, Angelica Prick och Dante. Och lyssna, äntligen kommer vi kunna ha publik igen som vi har längtat. Otroligt roligt. Undrar vad sommarskuggan kommer hitta på. Ja, det visar sig väl. Sommarlov spelas in i Beijers Park i Malmö och har premiär den 13 juni. Vi ses. Hej då! We'll be right back.